Systrarna Gunnel och Maritta från Hofors har bokat en badtunna på campingen och ser nu fram emot ett varmt och härligt bad. Nej, men gud, det var ju kallt det. Vad fan? Här var det skönt. Oh, jävlar, det var varmt. Fan. Oh, hur bra. Oh, aj, min tå, jävel. Oh. Marita, nu gnäller så jag blir snart förbannad. Ja, men hoppa i då, för fan. Ja, jag får över benet först. Sluta, Maritta! Sluta innan vi förvandlar! Jag ska läsa tidningen här. Knurra på tråden, Jan Johansson. Jag sover på soffan. Jag har så länge varande kärleken. Lotta sådan markering mot äggsmaken. Han är inte klok. Det som står i mig här, det är sant. Kommer fram och det är sant. Det är punkt och pricka. Nej, vad fan! Sluta nu då. Jag ska läsa tidningen här. Kämpa mot ditt kvinnovård. Sköt ihjäl flickvännen. Jag ser det. Det är bara idioter. Sluta, Maritta! Vad fan, sluta nu innan vi förvandlar. Nej! Lägg bort den där jävla blaskan nu. Ja, nu har redan blött. Sommar, sommar, sommar. Nu är det liv.